Hej och varmt välkomna till dagens avsnitt. Idag ska vi utforska ett ord som kanske inte bara lugnar oss i vardagen utan också påminner oss om vikten av säkerhet och beredskap. Ordet vi ska fokusera på är brandstation. Låt oss dyka ner i det här ordet tillsammans. När vi tänker på brandstation kan vi kanske föreställa oss en stor röd byggnad med en stor dörr, ett urkraftigt brandfordon som står redo att rulla ut. Vi kanske ser brandmän i sina uniformer, beredda att hjälpa till när det verkligen gäller. Men vad betyder brandstation egentligen? Ordet brand härstammar från det svenska ordet för eld och station syftar på en plats eller en anläggning. Så, en brandstation är helt enkelt en plats där brandmän arbetar och där brandfordon finns för att kunna släcka bränder och hjälpa människor i nöd. I det svenska språket används ordet brandstation ganska frekvent. Kanske hör du det om du pratar med vänner eller familj om säkerhetsfrågor eller om du läser nyheter som handlar om räddningstjänsten. Oftast när vi talar om brandstationer diskuterar vi deras roll i samhället, vikten av att bevara vår säkerhet eller kanske till och med berömmer en brandman för deras mod och hängivenhet. Det finns även några nyanser och tonlägen när vi använder brandstation. Många svenskar har en djup respekt för brandmän och räddningstjänsten. Ofta går våra tankar till hjältemod när vi hör ordet brandstation. Men ibland kan vi också tala om brandstationer i mer vardagliga sammanhang. Till exempel, om ett barn frågar var brandstationen ligger kan vi stanna upp och tänka på hur viktigt det är att känna till den platsen. Ett vanligt misstag är att blanda ihop brandstation med andra typer av stationer, som polisstation. Det är viktigt att förstå att en brandstation specifikt handlar om brandbevakning och räddning. Samtidigt kan det vara lite förvirrande, särskilt om man är nybörjare i svenskan. Låt oss nu titta på några exempelmeningar med ordet brandstation. Idag ska vi besöka brandstationen för att lära oss mer om hur de arbetar. Today we will visit the fire station to learn more about how they work. Brandstationen ligger nära skolan, så vi måste se till att vara försiktiga runt den. The fire station is located near the school, so we need to be careful around it. Jag såg en brandbil som lämnade brandstationen i full fart. I saw a fire truck leaving the fire station in full speed. Barnen tyckte att det var spännande att få se inuti brandstationen. The children thought it was exciting to see inside the fire station. Nu ska jag dela en liten historia med er som inkluderar detta ord. En dag, i en liten stad, hände något udda. När solen gick ner såg ett barn, Alex, hur ett ljus sken från brandstationen. Det var inte bara en vanlig kväll. Rykten om att brandmännen skulle visa sina fordon och berätta om hur de arbetar hade spridit sig. Alex och hans vänner rusade mot brandstationen. Vid entrén stod det en stor brandbil, glansig och röd, och brandmännen hälsade dem med leenden. De började berätta om sina uppdrag och hur viktigt det är att vara beredd. Alex lyssnade noga. Plötsligt hörde de att brandmännens radio plötsligt började pipa. Det kom ett larm. En brand hade brutit ut på andra sidan staden. Brandmännen verkade lugna. De samlade snabbt sina saker och rusade mot brandbilarna. Alex och hans vänner stod kvar, frustande av den plötsliga spänningen. De insåg hur viktigt det var att ha en brandstation i sin stad och hur modet hos dessa hjältar gör skillnad för alla. När kvällen var över och Alex och hans vänner gick hem kände de sig inspirerade. De ville lära sig mer om säkerhet och kanske själva bli brandmän en dag. Nu har vi fått en djupare förståelse för ordet brandstation. Vi har också sett hur ordet kan användas på olika sätt i vår vardag. Från att prata om vad en brandstation gör till att berätta historier som belyser dess betydelse. Så, jag uppmuntrar dig att praktisera det här ordet. Kanske kan du skriva dina egna meningar eller berätta din egen historia om brandstationer.
Det är genom att använda språket i olika sammanhang som vi verkligen kan växa som svensktalande. Tack för att ni lyssnat idag och kom ihåg att alltid vara nyfikna och öppna för att lära er mer. Vi ses nästa gång!